Tja, jag går ner. Ja, nu är lördag. Ja, jag ska ta det lugnt idag. Alltså. Jag, precis, jag har jobbat hela veckan så man behöver en slappdag. Som nu. Nej. Jo, hörrni. Jag ska faktiskt göra så här. Titta nu. Stänga om filmen. Ta lite klunk cola. Coops cola. Lägga den på bordet. Och häng med. Jag glömde en sak. Vet vad jag glömde? Min smutskorg. Fast det är inte smutsigt. Det är faktiskt att jag har tvättat det. Och jag ska faktiskt sortera lite kläder. Det som jag inte vill ha. Och så. Så. Ta med det här. Hela skiten tänkte jag säga. Hela. Bär jag lite. Och nu öppnar jag på samma ställe. Fast jag måste använda foten. För den andra handen har jag er. Så. Och nu ska jag så faktiskt sortera lite kläder. Alltså allt det här och det här ska jag skänka bort. Det är alla mina skjortor och sånt där. Men jag ska sortera på den här ledden ända upp hit. Men det var det jag ska göra faktiskt idag på lördagen faktiskt. Och jag har hälsat om, heter min flickvän ringer eller någon annan som ringer. Jag har pratat precis med min morsa och min syster. Och jag är väldigt glad för det här. För att det är allt som mina klasskompisar har skrivit på studenten. Och jag är glad för det faktiskt. Det är en som jag är glad för. Någon som skrev så här. Vi kommer alla sakna dig. Vi hoppas att du mår bra, älskade kompis. Hoppas din student blir bra och kommer att hälsa på sig igen i skolan. Vi hörs på FB och Hotme. Snedsängs, Diako. Det är en klasskompis. Och sen har jag många som heter och har skrivit. Som den här till exempel. Jag kommer sakna dig, snedsängs, Frida. Du är bäst, snedsängs, Frida. Jag tycker att du är en bra person, Frida. Det tycker jag också är väldigt fint. Alla har skrivit väldigt fina kommentarer här. Jag ska visa er. Den här. Lycka till, Linnea. Önskar hela idrottsklassen. Jag gick i idrottsklassen ju. Men nu hörde ni. Jag tror att jag ska sätta på musik nu. Och fortsätta det ska jag göra. Sortera. Och sånt där. Jag kanske skickar en sån där hur det såg ut sen på Instagram för en bild. Men heter det, imorgon blir det sista videon och då blir det lite specialare också. Då ska jag berätta för er alla som hälsar till varann och sånt där, jag ska hälsa och allt. Så kommentera där nere vad jag ska göra för mer videos nästa vecka. Och vi ses redan imorgon igen. Gilla den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal. Så ses vi snart igen. Hejdå!